Bara läsa direkt. Ja, du kan börja läsa direkt. Ja, jag kan börja läsa direkt då. Då ska jag läsa lite grann här från en bok. Och då står det så här. Är psykiatrin en vetenskap, en livsåskådning eller bara läkekonst? Eller är den kanske lite av allt detta? Var går gränsen mellan sjukdom och normalitet och hur balanserar man mellan professionell distans och personlig inlevelse då man möter en medmänniska med psykiska problem? Var frenologin enbart en fördomsfull pseudovetenskap och hur vetenskapliga är egentligen intelligensmätningar? Och det är alltså på baksidan av boken. Och i boken, här ska jag läsa lite grann också, där står det så här, det sista på ett kapitel här. En besläktad och lika sekteristisk terapiform lanserades av en annan kalifornisk psykolog, Walter Kempler, som bland annat fick hålla ett antal dyrt betalda, naturligtvis, utbildningsseminarier. Ja, vad fan. Vid några av de psykiatriska och barnpsykiatriska klinikerna i Skåne. Kempler sammanfattade sitt budskap i de 10 gyllene regler för ett nytt sätt att leva som borde ersätta de 10 budord Moses hade tagit emot på Sina i berg. Dessa gyllene regler gick främst ut på att man skulle erkänna sina behov och visa sin besvikelse när de inte tillfredsställdes. Ursäkter och dåligt samvete var alltid fel. Din livsuppgift är inte att hålla någon annan lycklig. Vägen till mental hälsa och frihet var enkel. Var medveten om dina behov, be om det du vill ha och reagera tydligt om du inte får det. Man kan förvåna sig över att sådant charlateri kunde tas på allvar av människor som under lång utbildning hade tränats i kritiskt tänkande. Men människor som är hjälplösa och idealistiska är lättlurade. Hjälplösheten har varit psykiatrins ständiga ledsagare och goda ambitioner har sannerligen inte saknats. När någon har proklamerat att han eller hon funnit en lösning på problemet har många varit beredda att lyssna. I ärlighetens namn ska det påpekas att det sunda förnuftet i långa loppet har tagit ut sin rätt. Dessa sekteristiska terapiformer har sällan blivit särskilt långlivade. Men ja, de har ändå kommit så långt. Hur kom de dit då? Hur kom de dit och varför? Det var ingen som hade en idé. Fanns det inget sunt förnuft från första början då, utan det kom längs vägen. Vad konstigt allting blir. Ja. Och det roliga är också när man läser något sådär, alltså det är ju inte alls svårt att dra paralleller till, ja, ska vi säga, ekonomisk vetenskap. Det kanske också. Politisk vetenskap. Man undrar ju. Ja, man vet ju inte. Nej, man vet en inte. Sak vet du i alla fall. En sak vet du. Det är en ny vecka. Det är måndag. Då är det dags för ett måndagsmyt. Så är det. Ja, vi kanske kan ta året också. Ja, vi tar ju att det är den 13 i 6, alltså juni 2022. Och en ny vecka. En ny vecka har börjat. Den verkar kunna bli intensiv. Ja, faktiskt. Jag tycker vi börjar med något viktigt alltså. Och det viktigaste av allting när det gäller folkbildningen i det här landet är, som alla vet, ull. Exakt. Exakt. Det var inte med på att det skulle vara ull. Men det är det faktiskt, för det handlar om Kajal Marcus och hans fantastiska insatser för folkbildningens väl och ve. Och vi kanske ska börja med att tacka för gåvor på Swish och Patreon och säga att ni är fantastiska i era fördjupningsinsatser på karlnorberg.se, och jättetacket som vanligt för att ni hakar på Telegramtjänsten och att ni hjälper till att sprida då Yggdrasils budskap, alltså eller kunskapens träd, eller vad vi ska kalla det för. Och ja, vi ska också slå ett som vanligt ett slag för poddarna, alltså Free People's Movement. Och ja, det tuggar på. Det tuggar på, gör det. Ja, där, ja. Och så åter till väsentligheten här. Dystra ölbesked för svenska folket. Det var fan oväntat. Ja. Jo, det var det. Det var en oväntad strejk. Och månadslånga leveranstider på öltunnor sätter käppar i hjulen för svensk öl i sommar. Ve och fasa. Många svenskar har längtat efter sommar och sol. Inte minst då att få smaka en kall öl på en utservering i kvällssolen. Nu kommer dock en smäll för ölsugna svenskar, och inför årets sommarsäsong räknar med dyrare öl på landets utserveringar. I synnerhet när det gäller lokalt producerad sådan, rapporterar Sveriges Radio.
Det tycker de är väsentligt. Ja. Ja, det handlar om på något vis om att pigga upp. Och ja, absolut. Den här höja stämningen. Ja, precis. Ja. Riktiga partytricks. Ja, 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 fan, riktiga jävla partytricks. Ja, ja. Bakom det dystra elbeskedet gömmer sig prisökningar. Det är inflation alltså. Nej, prisökningar sa de. Ja, okej, men det är inte inflation. Ja, du tänker så. Uh-huh. Ah, ja. Mm. På de tunnor som används när ölen ska tappas. Ja, öltunnorna tillverkades i Ukraina före Vladimir Putins och Rysslands invasion av landet. Den jäveln alltså. Ah. Och det har gjort att tillverkningen och i förlängningen leveransen ligger kraftigt back. Bryggerierna har fått vänta i flera månader innan tunnorna levereras, erfar Sveriges Radio. Mm. Ja. Sveriges oberoende bryggerier har 150 medlemsbryggare och ser lika illa ut över hela landet. Läget är ganska illa. Vi försöker köpa tunnor av varann, säger Erik Fritjof, ordförande i Sveriges oberoende bryggerier. De är särskilt oberoende. Är det liksom, säger man här egentligen så här, den här kartellbildningen kommer ingen in i, är det det man vill ha sagt? Men vad man säger är ju, finns det oberoende bryggerier, då måste det finnas beroende bryggerier. Vad fan är de beroende av då? Ja, det framgår inte riktigt i texten. Nej. Det är samma när man säger liksom, det finns oberoende, ja, oberoende media här och där. Men då måste det finnas beroende media också. Vilken är den då? Ja. Och vad är de beroende av? Jag vet inte riktigt hur de har tänkt det här. Nej, du. Men det är inte bara leveransen av öltunnor som sätter käppar i hjulen för lokalproducerad svensk öl. Även en oväntad situation i Finland, förstår du, de här NATO-kompisarna vi har. Finland sak i vår, va? Ja, ja, ja. Ja, ja. Nej, nu är det Sverige sak som är Finland. Ja, det säger ja, deras president. Nej, och därmed är det väl sagt hur det var med självständigheten också då, kan man säga. Kan man ju. Ja. Vi kommer ja, dit. Vi kommer dit, ja. Även en högst oväntad situation för att har gjort sitt till för att bidra till ökade priser för svenska konsumenter. Mm. En strejk har nämligen brutit ut bland tillverkarna av öletiketterna. Och vilket gör att bryggerierna får vänta upp till 4 veckor på sina produkter istället för bara några dagar. Dessutom skjuter priserna i höjden alltså. Ja, för den ölsugna delen av svenska folket är det ytterligare en smäll inför sommaren alltså. I våras rapporterades om hur bryggerier saknar miljoner glasflaskor. Och i Europa förväntar man att prisökningarna blir någonstans upp på 30% enligt BBC, som har någonting att göra med Red Beacon. Det vet inte jag. Ja. Även Sverige påverkas då flaskhalsproduktionen, eller jag vill säga, men flaskproduktionen i Ukraina har upphört helt och hållet efter Rysslands invasion. Alltså. Dessutom har europeiska bryggerier slutat att köpa glasflaskor från Ryssland, rapporterar Sveriges Radio. Blickarna vänds istället mot flasktillverkare inom EU, men produktionen kan inte möta den stora efterfrågan i Skandinavien. Vi kan helt enkelt inte öka vår kapacitet kortsiktigt, utan det är långa ledtider i en processindustri. Vi har inga möjligheter i nuläget, säger Bo Nilsson, vd på Ardag Glass, Nordens enda tillverkare av förpackningsglas, ja, till radion. Vad gäller alkohol generellt i Sverige, ja, har regeringen föreslagit höjda alkoholskatter också förresten. Så byggas upp liksom. Jag vet inte, det krattar de manegen för något här. Ja, jag har ingen aning om. Men jag tror vi kommer in på det alltså. De beter sig på ett konstigt sätt helt enkelt. Ja. Och ja, som sagt, högre alkoholskatt kommer pigga upp helt säkert. Alkohol- och tobaksskatterna är effektiva styrmedel för att förbättra folkhälsan och innebär samtidigt ökade skatteintäkter, skriver regeringen i ett pressmeddelande. Ja, det goda nyheterna är dock att restaurangerna inte kommer torrläggas på öl, uppger Sveriges Radio. Ja. Däremot behöver man som konsument alltså räkna med betydligt dyrare öl på utserveringarna i sommar än vad man tidigare är vana vid. Och med det så får man nästan konstatera att the bottom is nådd, va? Man kan tycka. Men en sak där som Nordens enda förpackningsglastillverkare, det verkar inte vara en sån här jättekonkurrensutsatt marknad liksom. Nej, det bara finns en förpackningsglastillverkare i Norden, så då är det ju utrymme för flera, kan man tycka. Ja, det kan man tycka. Det är ändå ingen som kliver på. Trots då dessutom, ja, men det är ju guldläge nu att starta ett sånt företag då. Ja, men eller trycka så etiketter, ja, eller någonting. Ja, det är ju fan bara hänga på. Men det är komplicerade grejer, tror jag. Oerhört. Så. Ja, dystra ölbesked alltså. Ja, nej, det här blir en bedrövlig sommar alltså. Ja, visst alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är klart att du inte vet. Det vet du aldrig. Nej, precis alltså.
Och här händer det grejer då alltså med Magdalena och... Mm. Nej, hon har ju kollat på fredagsmysen nu då. Ja, förmodligen det, ja. Nu tyckte hon var lagom då att... Och snacka med stollen. Ja, men precis där. Alltså. Så, ja, idag då på Harpsund och sådär. Och Jens Stoltenberg dyker upp här och det... Ja, de skulle hålla en presskonferens nu tror jag, 3:00. Ja, precis. Ja, Andersson tar emot Stoltenberg där i Ekan. Mm. Jag tror vi kommer prata lite mer om det på onsdag troligtvis. Det tror jag. Kanske till och med imorgon, men vet. Ja. Stoltenberg anlände hur som helst i Harpsund i sedvanlig prakt. Och i Sörmland strax före 13 då. Snåret där. Utöver NATO-frågan kommer Rysslands invasion av Ukraina och den säkerhetspolitiska situationen i närområdet att diskuteras. 15:00 efter möte håller Andersson och Stoltenberg en gemensam pressträff. Under söndagen besökte NATO-chefen Finland för ett möte med landets president Sauli Niinistö. Och ja, då stod även NATO-ansökningarna på schemat naturligtvis. Och efter mötet slog Niinistö fast att det inte är aktuellt för Finland att ansöka om ett medlemskap i försvarsalliansen på egen hand. Alltså. Sveriges sak är också vår, sa han på en pressträff, ja, han sa ju det. I Finland tillsammans med Jens Stoltenberg. Ja. Tänk om Jens Stoltenberg nu får för sig helt plötsligt att Turkiets krav är orimliga. Ja, oemul. Ja, visst. Då hade det blivit tokigt. Vi hoppas inte Turkiet reagerar så. Ja, jag vet inte vad de skulle göra. Nej, då förstår inte det här. Då blir det lite konstigt. Sådär alltså. Mm. Jaha. Och ja. Det där som sagt med Stoltenberg och sjukdomar, det är speciellt naturligtvis. De verkar sjuka allihop. Ja. Hongkongs regering meddelar att fler än tidigare kommer att få ta del av nästa utdelning av kontanter. Vad schysst, utdelning av kontanter. Jag vet inte. Även icke-fastboende samt utländska studenter kommer att motta vouchers, då är det kuponger värda 5 000 Hongkong-dollar, cirka 6 500 kronor med start i augusti i år alltså. Och det här verkar konstigt. Va? Ja, ja, jag vet inte. Utdelningen är ett sätt att försöka få fart på ekonomin som drabbats hårt under pandemin. Hongkongs BNP minskade med 4% under första kvartalet. Påminner kanske men det... Sverige eller kanske inte då. Är det så man sätter igång fart på en ekonomi? Alltså man delar ut pengar till folk. Vad sägs om att producera någonting också kanske? Nej, jag vet inte. Ja, jag också. Liksom. Det hänger på pengarna alltså. Ja, om det är så, då fattar jag inte heller hur det kan vara så jävla svårt att få fart på den här. Det är ju bara att göra hur mycket pengar som helst och dela ut skiten då. Ja, ja? Vad är problemet? Nej. Ja, men vi har en riksbankschef i det här landet som för 2 år sedan stod och sa att han kunde låna ut oändligt med pengar varje vecka. Ja. Så vad fan, varför har vi ekonomiska problem med sådana guldförutsättningar? Ja, det fattar inte jag heller. Nej, det är helt obegripligt alltså. Det är konstigt. Mycket, mycket märkligt. Ja. Mm. Men ja, det har ju blivit lite... Men det är klart att man delar ut mer pengar till befolkningen, det gör man. Men kanske inte befolkningen i allmänhet i så stor utsträckning som man skulle kunna tänka sig, utan kanske mer specifikt då, och beslut från regeringarna i Sveriges myndighet ska få fått löneökningar. Och det skriver Alltinget som sammanställt en liten lista då över de bäst betalda generaldirektörerna. Som toppas då av rikspolischefen Anders Thornberg som tjänar då 176 lax i månaden då. Inte mer, det låter lite. 176. Ja. Ja. Han har ju nästan tung arbetsbelastning. Ja, visst. Alltså. Och, ja, jag tycker han borde, och tredje plats kommer Pride Micke då. Med in landade på 170 lax då sådär. Mm. Och chefen Skatteverket är jämlik så in i helvete, så hon har bara 167 hon. Ja, och Dan Eliasson, den gamla stjärnan, på 50 plats, han har 162. Om man tittar på de här bäst betalda och duktiga, de här, just den här listan då, alltså Thornberg, Bydén och ja, den här Westling Palme verkar ju liksom ja, lite speciellt alltså. Det är ingen stjärna det heller kanske. Det verkar precis som att man tar upp de här som kanske i folkmån så att säga uppfattas som rätt så politiska. Att de ligger rätt många högt på den här listan, ja, också. Det är humörsfrämjande. Mm, det är också en sån där liksom, yeah, party. Alla är nöjda med det. Alltså. Ja, exakt klart, så. Klart de ska ha en, liksom, ja, en slant. Men ja.
Jag tycker alltså svenska folket är lite ogint alltså. De nej, ser gärna liksom ja, att deras ja, välgörare ja, får god ekonomisk ja, ersättning. Ja, ja, men precis. Ja, ja, alltså, ja, absolut. Ja. Absolut alltså. Jaha, och jag tog upp det där för det, som du tog upp igår. Alltså. Jag såg någon som hade delat om det, så jag tog den så här bara, rakt av. Ett sjukhus i Sydafrika. Ja, ja nej, det var ju bedrövligt. Alltså, det var någon som delade igår där sitter och... Ja. Mammor då som kommer in för förlossning liksom, så får de beskedet efteråt att tyvärr ditt barn var dödfött. Mm. Och jag visade sig då att så var det ju i många fall inte alls då, utan och hälften av de här barnen de gick till adoption. Och den andra halvan gick till stamcellsforskning och skönhetsprodukter. Och... Ja, fosterhandel helt enkelt. Ja, fosterhandel. Ja, det var ju sådär. Det är, så ja, det är det där adoptionscentret det? Alltså, ja. Som är en tung... Lille Christer är med. Just precis, ja. Men han fick inte gå på båten. Nej, för Magdalena blev så sur på honom. Så hon tog med Annie Lööf istället. Annie get your gun, liksom. Ja, ja, ja. Och det är ju som så också när man hälsar på en sån bådan, kan man lust att ta med sig någon, så det bara gör det liksom. Du glider man upp? Ja, ja. Ja, men jag tror också det. Ja. Alltså vem, och ta med lite vem som helst. Ja, absolut. Det är bara, ja. Du kan träffa någon på gatan på vägen. Ja. Fan, ska du hänga med och kolla eller? Det är inga kyrkor. Mm. De det är därför det blev så där lite snack om det där med vad som var rätt och riktigt, tror jag. Egentligen. Mm. Men om vi tar en Wikipedia på det, skulle jag vilja påstå. Jo, i det här fallet verkar det som utrikesdepartementet. Mm. Var på semester. Ja. Hela jävla skiten. Ja, alltså. Det gäller medvetslösa. Ja, men sådär alltså. Och det som skedde det här med diskussionen har ju gällt om Magdalena Andersson då klev på den här båten och hur det här. Och man har ju ondgjort sig i olika sammanhang över det här då. Ja, att det liksom fanns inte någon motsvarighet till hennes ställning i systemet och ombord, och därför skulle hon inte ens vara ombord, sådana, sådana ja, argument. Så och sen kommer det alltså en artikel här där det står så här, noga räknat, Alex Schulman är producent, eller skribent kanske man ska säga då, i det här sammanhanget, och han säger genans, säger han då. Ja, han är generad. Ja, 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 han känner, han upplever genans, alltså han känner den känslan, genansen. Ja, precis. När svenska politiker gör bort sig inför hela världen. Och jag blir lite generad när jag ser hur han projicerar. Jag förstår vad han gör. Jag blir lite generad att man har en sån självbild och fortfarande kan klassas som myndig. Ja, ja, det är lite så kan man. Ja. Jag tycker man skulle, det är lite genant faktiskt. Ja, det är lite genant. Ja, precis, det är det som jag säger. Ja. Men vi ska börja från början och ta lite Wikipedia, och då är det så här, förstår ni. Och vi som känner till det eller, och vet ju liksom att det här, de håller ju på med något konstigt allihopa de här. För det fungerar inte på det viset som de upplever att det gör, men de säger att de gör. För det är så här faktiskt, att Utrikesdepartementets protokollenhet är en avdelning inom det svenska utrikesdepartementet som ansvarar för det diplomatiska protokollet, alltså. Vett och etikett skulle man kunna sammanfatta det som. Ja. Eller konvenansen alltså. Enheten ansvarar för planering och genomförande av inkommande och utgående statsbesök samt förberedelser av internationella konferenser och officiella besök hos den svenska regeringen. Protokollets andra huvuduppgift är kontakt med utländska ambassader, konsulat och internationella organisationer i Sverige, inklusive frågor om deras säkerhet, agremang och akkreditering av utländska ambassadörer och exekvatur för utländska konsuler handläggs av enheten. Enheten tolkar och tillämpar Washingtonkonventionerna om diplomatiska och konsulära förbindelser, utfärdar diplomataviseringar, attviseringar och ID-kort och bistår svenska myndigheter i frågor om immunitet och privilegier. Protokollet utfärdar svenska tjänste- och diplomatpass. Mm. Men det är inte Washingtonkonventionen, det är Wienkonventionen. Du sa Washington. Men det... Så är det. Ja, det sa jag. Förlåt. Men det är nämligen. Ja, okej. Okay. Men då tycker Alex Schulman någonting konstigt här. Det man kan säga att det är liksom föranstaltat hur saker och ting ska gå till, alltså hur de ska exekveras i olika sammanhang. Så det är inte rita, gissa, spring alltså. När det kommer sådana fartyg, officiella statsbesök och grejer, då finns det, alltså det är inte ett enda jävla fotsteg som inte är liksom planerat i förväg. Nej, det finns protokoll, så här görs det, annars görs det inte alls. Det är liksom inte jättesvårt alltså. Och det har ju hörts i alternativmedia då att det här var synnerligen ovärdigt.
Ja. Och, men vi ska komma tillbaka till det. Vi ska läsa Alex Schulmans lilla drapa här. Och så får vi se vad han... Gillar att plåga oss själva. Ja, precis. Alltså, vi är lite fakiriska idag här. Alltså. Det måste man säga. Alltså. Ja. Hur som helst, svensk politik har länge varit ovärdig och pinsam. Men nu gör Magdalena Andersson och Ulf Kristersson bort sig internationellt, skriver Alex Schulman då. Även det är inte han. Nej, precis. Även om det var lite fånig att titta på, så tycker jag nog att SVCs partiledardebatt i Agenda för en månad sedan var rörande. Jag var uppriktigt glad över Ulf Kristersson och Magdalena Andersson ton och samtal när de skulle debattera NATO. Den ena sa något och instämde den andra omedelbart. Kristersson sa något självklarhet och Andersson nickade och sa att det var mycket klokt resonerat. Och så la hon till någon plattityd av typen bred samsyn då, och Kristersson nickade ivrigt. Med en fas höll han med och gav beröm till Andersson, som svarade med att berömma Kristersson, och båda var överens om att det vittnade om stor styrka för Sverige att partiledarna kunde stå tillsammans. Men detta blev han alltså lite, han blev glad över det när han såg det. Ja, det blev han glad för. Ja. Precis. Jaja. Och att partiledarna då kunde stå tillsammans när det gäller att lotsa Sverige till ett eventuellt medlemskap i NATO. Och jag vet inte vad ont han har gjort, Alex Schulman, men det här är inte så lovande om det så. Ja, hela våren har andats detta samförstånd. I mars åkte Andersson och Kristersson på NATO-övning tillsammans. Deras huvuden stack upp från pansarvagnar. Och de bar på konstiga hjälmar. Och det såg lite fånigt ut. Nej, det såg inte lite fånigt ut. Det såg helt sinnesrubbat dumt ut. Ja, och det var meningen. Det var, ja, men ändå. Alltså, vi måste hålla med. Ja, men nu håller vi med. Stackars Alex här. Ja. Men rätt, också Alex. Det var rörande att se. Det kändes som att det yttre hotet, det som måste hålla ihop oss alltså. Rysslands aggression mot Ukraina förde oss alla samman. Fantastiskt. Ja, det var bra tid i det. Ja, det är ju det nya i svensk politik. Man kastar fram misstroenden lite på härsan och tvärsan och lajar lite med grundlagen för att man kan göra det helt enkelt. Mm. Ingen kunde väl ana vad som skulle hända sen. Det kan omöjligen någon ha sett framför sig att bara några veckor senare samma personer skulle försätta den svenska parlamentarismen i en av de mest pinsamma kriser på senare tid. Det börjar med en misstroendeomröstning. Det är ju det nya i svensk politik. Man kastar fram misstroenden alltså. Man gör det för man kan helt enkelt. Och, inte på grund av att någon minister misskött sig specifikt så, utan misstroendet bygger oftast på en generell känsla av ogillande. Nu handlar det om Sveriges justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Sverigedemokraterna känner motvilja mot honom och kräver en misstroendeomröstning. Misstroende, och känner de en motvilja så misstror de honom alltså. Ja, okej. Okay. Ja, det är bara de som kan ha rätt då, eller hur fan menar du? Ja, att det är val om 3 månader spelar ingen roll. Han skulle bort på en gång. Jaha. Där ser man. Det hade ju kunnat stanna där, men parti efter parti ställde sig bakom Sverigedemokraterna trots att alla höll med om att tajmingen kanske inte var den bästa. Det är konstigt att det blev just så. Märkligt. Ja, det hela var ovärdigt, en teater, ett spel för väljarna. Säger han det liksom. Jaha. Men måste vara första gången. Han tänkte inte dra några vidare slutsatser om det där spelet kanske var större, mer omfattande, tänker jag. Det kan vara ett spel, men det är jävla litet spel. Ja, det är lillspelet här. Alltså. Man kan väl säga att hans ankdam är inte så jävla stor. Nej, eller kanske inte. Jag vet inte. Men så blev det i alla fall. Och darrande av vrede höll Magdalena Andersson presskonferens och berättade något som ingen visste. Knappast heller någon inom socialdemokratin. Att Morgan Johansson var avgörande rent instrumentell i NATO-processen. Jaha, det låter ju faktiskt lite lovande, och vi har ju antytt liksom att Morgan kanske har varit lite smartare än många andra har varit i det här politiska sammanhanget. Kan absolut vara så. Om man säger som så. Ja, vi har ju flaggat lite för det, och det kanske Alex Schulman anar här någonstans, man vet ju inte. Magdalena Andersson framställde honom i stort sett viktigare än statsministern själv i den här sköra processen. Och sa att självklart skulle hela regeringen avgå om Johansson får sparken. Tonen mellan Kristersson och Andersson var annorlunda häromdagen när det skulle bli debatt igen, nu i TV4. De käbblade och skyllde på varandra som små barn helt enkelt. Och när besök skulle avläggas på amerikansk krigsfartyg i samband med NATO-övningen, då lät Magdalena Andersson Kristersson vara kvar hemma och tog med sig Annie Lööf istället. Hon tog hem som ett litet barn.
Ja, ingenting av det här är egentligen nytt. Nivån på debatten har varit så här låg i många, många år alltså, och svensk politik är ovärdig och pinsam och måste framstå som fullständigt obegriplig för väljarna. Men den här händelsen rymmer en skillnad. Den här gången var det, är det genanta tjafsandet en internationell nyhet. Mitt i en skör NATO-process riskerar den svenska parlamentarismen att kollapsa. Den generella genans jag länge känt blev därför mer påtaglig. När jag såg Kristersson och Andersson käbbla och vara pinsamma i TV4 häromdagen, ja, gjorde de inte bara bort sig för oss svenskar, de gjorde bort sig inför hela världen. Och vi kan väl säga så här, det behöver kanske inte vara riktigt på det viset. Om det nu är så att den här protokollsenheten faktiskt har haft en aning om att den här båten skulle komma till exempel. Och den innehåller då någon lirare från USA eller någon militär kanske. Till och med en hög militär tror jag. Det har varit då Joint Chief of Staff då. Då som var där då. Och deras generalstabschef, jag tog upp det här igår med Per Greberg också på trädmyset. Mm. Ja. Och om han nu är främst man på plan helt enkelt. Han är ju främst man på plan på boken. Eller vad kan jag säga så här, om det skulle vara så att den amerikanska militären står bakom den här stingoperationen som pågår. Nu handlar det om att är det alltså en stingoperation och så är det inte en stingoperation. Mm. Det är så bara alltså. Mm. Antingen är det här planerat eller så är det inte planerat. Mm. Nu är vi nere på fundamenta här. Och det skulle kunna vara så att högst man på plan faktiskt var med på den här båten. Att han hade lite koll. Ja, alltså det kan ju vara så att Sverige faktiskt har gjort precis vad man ska göra. Vi har någon form av... Man kan säga så här, faktum är att protokollen kan mycket väl ha uppfyllts till punkt och pricka. I det här. Så är det. Det kan vara liksom... Och om det är så... Ja, då kan man väl säga att då har väl då så att säga Magdalena Andersson gjort det så att säga, starkaste uttalandet av alla nationella ledare. Om hur det faktiskt ligger till. Om hur det faktiskt förhåller sig i USA. Ja, så är det. Och grejen är att det måste nästan vara så, för om det inte är så, så går inte statsministern ombord där helt enkelt. Det ingår inte i protokollet i så fall. Det måste finnas någon på samma nivå inom hierarkin. Liksom. Mm. Det är det som hela skiten går ut på det där. Alltså det var inte så att... Och Biden var inte med ombord. Damer i så att säga, övre medelåldern fick för sig att de skulle åka ut i den amerikanska båten och kolla på sjömän och äta glass. Va? Det var inte den grejen. Nej, jag kan till och med tänka mig att de har nog varit hyfsat nöjda om de har sluppit. Ja, men så kan man säga. Nej, så man kan de faktiskt vara. Så, ja. Ja, det där det är lite speciellt. Ja, jag menar antingen så skiter de i allting och så bara blajar på henne, eller så... Ja. Det är faktiskt alltså, protokoll och grejer och då kan man dra slutsatser. Det är som du faktiskt uttrycker här för ovanlighetens skull. Så är Schulmans värld styr individuella nycker och slumpen eftersom det annars är konspirationer. Schulman kanske skulle läsa lite det här om själens schamaner, jag vet inte. Det hade säkert passat honom. Eller kanske börja lite för högt för honom. Kan det vara i och för sig, men ja, det spelar roll. Ja. Det finns ett behov när du tar om det hos honom, det tror jag nog. Jaha, och advokatyrens härförare då, hovrätten obehörig förklarar Barstedt att verka vid tingsrätt. Alltså det är kul att han heter Barstedt också. Ja, liksom. Det är, ja visst. Mm, Bar Association och så vidare. Ja, exakt. Ja, på anglosaxiska. Mm. Jaha, och som sagt, Morgan har ju en del att göra. Regeringen vill ha snabbare lagstiftning. Ja, att det blir permanent. Vad kan det här ha bäring på, tror du? Det är stressigt och bråttom med remisserna. Alltså regeringen vill ha snabbare lagföring, att det blir permanent. Alltså, regeringen vill att försöksverksamhet med snabbare lagföring ska bli permanent. I en färsk lagrådsremiss lägger regeringen därför fram ett antal förslag som ska möjliggöra permanent snabbförfarande samt andra åtgärder för snabbare lagföring av brott. Alltså, varför det just nu när den här stora båten kommer och en Joint Chiefs of Staff-gubbe är på platsen och Magdalena åker ut dit. Och efter att ha sagt att Morgan är jävligt viktig. Eller han är liksom avgörande. Alltså, ja. Eller som Alex Schulman faktiskt lyckades få till. Han är instrumentellt viktig. Kan du hänga ihop där, tror du? Nej. Nej, i så fall är det ju fan en konspiration. Försöksverksamheten med snabbare lagföring i brottmål har pågått sedan 2018. Men fan, var du president då?
I vilket land? Nicaragua. Nicaragua, men det, ja, det kommer jag fan inte ihåg vad han faktiskt. Nu gör det. Ja, ja, men, och det finns nu stora delar av landet i alla fall redan. Det här verkar vara någonting, kan det här vara planerat, tror du? Man vet ju aldrig, men jag kommer tänka på en rolig sak när jag läser detta och ser detta. Vet du vad Zelensky gjorde bland det första han gjorde när han blev president i Ukraina? Han såg till att parlamentsledamoter och sånt och presidenten kunde ställa sig inför rätta igen helt plötsligt. Jaha, det var bland det första han gjorde där borta. Sen blev man invaderad. Han var en tråkig historia det där. Ja. Nu vill regeringen göra försöksverksamheten permanent och sprida metoden till hela Sverige. I en lagrådsremiss föreslås därför krav på tingsrätterna att göra brott som ingått i snabbförfarandet skyndsamt. Ett utökat användande av förenklad delgivning, snabbare delgivning av personer under 18 samt en effektivisering. Effektivare eller mer effektiv hantering av strafförelägganden. Att brott möts av en snabb reaktion från samhället är viktigt både för människors trygghet och deras förtroende för rättsväsendet. Nu ser vi till att möjliggöra ett permanent snabbförfarande i brottmål i hela landet, säger justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, i ett pressmeddelande. Vilka, kan det finnas några fler, tror du, som skulle kunna hamna inom den schatteringen eller det intervallet som de skulle kunna på något vis kunna bli utsatta för de här nya förfarandena? Jag skulle kunna tänka mig att det i administrativa förvaltningssammanhang skulle kunna tänkas innebära att man har gjort förseelser, och skulle det kunna liksom få en mer prioriterad handläggning för att inte man ska säga förtroendet för rättsväsendet. Alltså, det verkar precis som att det är viktigt att ha. På något vis så säger ju här Morgan Johansson att det är, kommer lite på skam då. Mm. Med sånt här som Lundin Oil och sånt där. Det är ingen prioriterad ordning på det där. Verkar han verkar hinna dö den där. Vad sa Robert Bryan, kommer du ihåg det? Robert Bryan, ja, inte riktigt så, men det var något om det svenska rättssystemet att det var det enda egentligen. Det var något sånt där. There can be only one. Ja, ja, precis. Och det här i USA då, när man nu från FBI:s sida känner då att man då infiltrerar de här mötena, det här rallyt 6 januari med informanter då, eller informatörer, och de var civilklädda då, och de första demonstranterna inne i Kapitolium var då en FBI-informatör alltså. Ja, och hela då, det där är ju liksom, och det är ju lite anmärkningsvärt, och då kan man ju undra vad gjorde de där eller informatörerna eller dubbelspelarna, vad hade de för uppgift egentligen? Skulle de in där och vakta då så det inte blev stök eller? Ja, alltså jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Det verkar ju liksom precis som att det här blir ju skitdåligt. Ja, jag vet. Och den här veckan ska väl det komma nya grejer då i de sammanhangen som får det förra, de här 2000 mulorna framstå som någonting. Ja. Smått. Ja. Och det är det ändå inte liksom. Smaklös välling liksom. Ja. Ja. Jo då, det kommer det bli en het sommar. Det lär det bli. Ja. Det kommer att bli en lång het sommar, det här, var så säkra. Ja. Och ja. Och många kommer uppleva en mörk höst. Ja, det kommer ju bli det naturligtvis. Ja, det här. Och det kommer massa, Putin pratar om svenska områden som tagits tillbaka. Mm. Vad menar han i det här då? Och hur såg Skandinavien ut i de här sammanhangen egentligen, och vem gjorde vad? Alltså, i ett klipp ger president Putin sin syn på Rysslands historia och dess framtid. Referenser i Sverige och uttalanden om svenska landområden som Ryssland tagit tillbaka har av vissa tolkats som hotfulla, och klippet har setts av miljoner gånger på sociala medier. Men vad är det för någonting han refererar till här egentligen? Efter att ha mött en utställning om Peter den Store, eller besökt en utställning av Peter den Store, i anledning av den här 350-årsdagen då, sedan hans födelse, talade Rysslands president Vladimir Putin till en publik bestående av unga entreprenörer. Vi har tagit upp det här förut, men vi tar det igen då.
För det blir lite bäring på annat idag i det här. Mm. Och vilka länder som egentligen är länder och varför. Hur fan är det här egentligen? Mm. Ja, det kunde verka som att när Peter den store krigade mot Sverige så erövrade han något från dem här. Men han tog inte något från Sverige. Han tog tillbaka något alltså. Inga av de europeiska länderna erkände att de områden som tillhörde Ryssland alltså. Ja, alla ansåg att det var en del av Sverige alltså. Ja, det var någonting med Finland det där jag för mig. Mm. Sen också. Ja. Men sen urminnes tider har slaver bort där, säger Putin. Putin fortsätter att säga att det är nu Rysslands ansvar att ta tillbaka sånt som är deras. Klippet med Putins uttalande har alltså fått stor spridning i sociala medier och har vissa tolkats som förtäckta hot alltså. Ja. Men alltså, man kan ju undra när historiebeskrivningen liksom är ett förtäckt hot. Vem upplever liksom den mer rättvisande verklighetsbeskrivningen som ett förtäckt hot? Ja. Det och varför? Ja, och varför naturligtvis. Mm. Va? Det är helt givet. Och om det nu finns avtal mellan Ryssland eller Sovjetunionen skulle vi säga. Ryssland är ju Sovjetunionens arvtagare då. Så om det finns avtal mellan Finland och Sovjetunionen och Finland bryter mot det avtalet. Som var grunden för deras självständighet. För som var grunden för att de fanns överhuvudtaget. Ja, mm. Ja men då är det ju så. Antingen då får vi man väl säga att själva förutsättningen för det Finland som existens blir ju lite... Ja, visst. Det blir lite eljest. Ja, så med, och de har och ju, både då, de har ju både då sent om sidor då, alltså efter eller slutet på världskriget där och andra världskriget och ja, redan tidigare 17, de har ju två omgångar av det här som de håller på att kladda med eller har kladdat med. Och det kanske inte är så där jävla bra, men jag tror det. Och jag menar, det går ju tillbaka till Morgan Johansson, igen förtroende för rättssystemet. Så det är inte bara svenska rättssystemet, det är internationella rättssystem och sånt också. Men ska vi ha rättssystem? Men det borde vi nog. Ja, jag tycker det alltså. Det absolut, va? Ja, och jag vet att Putin tycker det också. Ja, faktiskt. Jag tror han är inne på det där. Ja. Och på tal om rättssystem, så har vi då en hel del. Och naturligtvis, när det gäller till exempel då, ja, Baltikum till exempel och deras rättssystem, så vet inte jag om vi måste ta upp det med en gång. Men jag känner mig nästan föreledd. För man måste komma ihåg nu här. Ja. Hur var det egentligen när man... Vad sa någon där på investorskontoren? Han sa så här, att en förutsättning för att göra affärer då, så att man har ett rättssystem som backar upp systemet så det liksom blir starkt. Det här måste in i ryggraden på befolkningen. Ryggmärgen. Ja, precis. Sitta i DNA. Det är därför man betalar de här juristutbildningarna och betalar de jurister som skrev lagarna. Ja, om man nu finansierar utbildningen så kan man vara hyfsat säker på att man får de lagar man vill ha sen troligtvis. Ja, men eller hur? Ja, det verkar ligga liksom i farans riktning. Ja, absolut, absolut. Och det kan ju vara själva tanken bakom det. Ja. Det skulle kunna vara så. Jaha. Och det är naturligtvis för jävligt alltså. Och ja. Ja. ICC då. Ja. Internationella brottmålsdomstolen i Haag. Då. Och Ryssland har rubbat världsordningen genom att invadera Ukraina. Det konstateras Louis Moreno och Campo som tidigare arbetat som chefsåklagare vid internationella brottmålsdomstolen i Haag, då, ICC. Domstolen kan ställa Putin till svars men framförallt förhindra att krig överhuvudtaget startar enligt den här eminente Moreno och Campo. Det hade ju varit jättebra om de kunde förbjuda det. Liksom. Och sen man redan där så att säga, initiala uttrycket i meningen där, så får man väl säga att han är inte i början på sin karriär. Nej, men så. Absolut. Folkrättsexperter är överens om det. Alltså, nej, de är inte överens om att Rysslands invasion av Ukraina strider mot folkrätten. Internationella brottmålsdomstolen i Haag, ICCs uppgift är att nu säkerställa att respekten för lagen mot aggressionsbrott efterlevs, menar Luis Moreno och Campo, som tänker ta med sig lite handfängsel och åka till Kreml och gripa. Läsa lagen för dem.
gång. Ja, han tänker inte alls gripa, han ska arrestera honom. Ja, ja, förlåt alltså. Frihetsberöva. Eller? Nej, nej, han ska arrestera. Ja, okej. Okay. Ja. Han är en sån arresteringsåklagare. För Ryssland rubbade världsordningen genom att invadera den självständiga staten Ukraina. Alltså. Det som hittills har ställts inför rätta i Ukraina är vanliga soldater, inte generaler, inte Rysslands president. Vad kan ICC göra i fall som det här? Den enda domstol som kan utreda president Putin är ICC. Brott mot mänskligheten alltså. Och man måste nästan vara lite trögfattat om man ska fatta att när ICC alltså, det är en institution som kanske inte är så där jävla hundra helt enkelt. Man ska nog inte lägga alla ägg där innan. Nej, det ska man inte göra. Men den måste liksom göras om och göras rätt. Alltså. Om den ens måste finnas kvar. Ja, men det ska den nog göra. Alltså. Ja, något liknande det får ju finnas kvar. Ja, liksom, men det, jag vet inte hur mycket det där går så rädda. Det kanske, nej, det kanske är som vilken underrättelsetjänst som helst. Den ska mera bara läggas ner. Det kan vara så. Och så får man, det går inte ens att vistas i huset. det kanske är så här radongrejer. Vi får kolla om Ilja Batlan kommer och köper det huset, då vet vi. Då vet vi. Nu kommer radonet. Ja, visst. Alltså. Så är det. Ja, ja. ICC kan utreda om brott har gjort sig eller om Putin har gjort sig skyldig till brott mot mänskligheten, säger Luis Moreno Ocampo. Putin fattar inga sådana beslut om bombningar, artilleribeskjutning av sjukhus, men den militära strategin som Putin tillämpade ledde till att över 12 miljoner människor tvingades fly. Det var ett brott mot mänskligheten och detta kan utredas av ICCs åklagare. För att ICC ska kunna utreda brott mot mänskligheten krävs det endast att Ukraina ger domstolen rätt att inleda en rättegång alltså. Ja, vad ska man säga, det blir ju ett problem då om Ukraina som sådant inte kan uppfattas som en nationalstat, ja, men existera som en entitet med rättslig kapacitet alltså. Ja, om inte Ukraina har någon rättslig kapacitet, då blir det ju liksom lite löjligt. Nu är så artig. Ja, men det blir, ja, absolut, jag tycker det blir lite fånigt. Ja, det är löjligt, lite fånigt. Ja. Jag hade använt andra mycket betydligt kraftigare ord alltså, men det är en utmärkt beskrivning. Ja. Det är fånigt, det är töntigt, det är blaj. Ja, men så va. Och jag menar, den som inte riktigt ser att det här är blaj, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Ja, men om det nu saklar så att säga rättslig kraft totalt alltså, ja, alltså finns du inte som ens teoretisk struktur liksom. Nej, men alltså har den där, vad man skulle säga, kan vara en skokartong eller kan vara fotboll liksom, och den har ingen rättslig kapacitet i någon större utsträckning i alla fall. Och möjligtvis i samband med någon annan som kanske har det då. Men Ukraina som sådan förefaller lite oklar då i det sammanhanget. Hyfsat oklart. Och det blir inte bättre, Conny. Det blir ju inte bättre alltså. Det börjar ju liksom den här diskussionen. Och nu börjar det svänga om det där Baltikumet också. Mm. Ja, lite grann. Men vi ska klara ut det här förstås då. Så där att, ja, för att ICC då så att säga, ska däremot ska kunna utreda Putin gjort sig skyldig till aggressionsbrott krävs det både Ukraina och Ryssland accepterar att domstolen inleder en rättegång. Och jag kan väl säga så här att den där rättsliga kapaciteten som Ukraina kanske inte har så där jävla mycket av. Va? Mm. Det kan man ju möjligtvis skarva på grejer, men att de skulle få Ryssland att gå med på det här, det känns långsökt alltså. Hyfsat så faktiskt. Ja, visst alltså. Det känns inte som det första alternativet. Nej. Men för att stärka upp det här rätt så skraltiga logiska resonemanget och så avslutar man så här då. Rättssystemet kan garantera fred alltså. Uh-huh. Men rättegångar är inte det viktigaste. Själva rättssystemet som sådant kan göra att mänskligheten får leva i fred, säger Luis Moreno Ocampo och jämför med krigsspelet Fortnite. Och ja, så kan man höra dem förklara i en video där. Och man ser nästan på uppsynerna. Man ska inte lyssna så mycket på den här mannen. Man kan nog hoppa över videon. Och är man bara det minsta så att säga sinnad för och leta efter saker, så hittar man direkt då om herr Luis Moreno Ocampos agerande, som i flera decennier och sammanhang, men har i flera sammanhang i alla fall väckt negativ uppmärksamhet då, vilket ICC kan ta skada av. Internationella brottmålsdomstolen är en viktig
viktigaste händelsen inom folkrätten efter att FN skapades 45 då. Och dess åklagares moral borde inte kunna bli ifrågasatt, men en Mark Klamberg då, doktorand i folkrätt vid Stockholms universitet, han tyckte minst att det var värt att kritisera den här. Och ja, han har varit då presssekreterare på internationella brottmålsdomstolen också i Haag. Han anmälde då för 2 år sedan ICCs åklagare Luis Moreno Ocampo för sexuellt missbruk då. Och det här är ett ouppklarat fall, fortfarande häpnadsväckande nog då, på tal om Morgans snabbare processtakter. Och, men själva anmälan ledde till att Christian Palme fick sparken istället då, så något som han i förra veckan fick upprättelse för och skadestånd för. Och det här är ju liksom... ja, vad ska man säga? Det är hela grejen. Ja, ja, det är ju en gammal artikel för 2008. Ja, vi glömde säga det, att Kristersson inte skulle gå med och åka med där. Det var väl kanske så att han hade... Ja, det var väl inte lämpligt att ta med honom ombord där. Nej, det är det. Ja, han är inte lämpligt att ta med någonstans. Nej, kanske inte så. Utan det där med barnhandel som vi tog upp med sjukhuset och sådär, det kommer att ligga någon i fatet, va? På det viset. Och nu är ju hans moral av... vad ska jag säga, tämligen ökänt märke. Ja, och ändå har han fått hållas. Mm. En sak är helt säker i alla fall. Finns den djupa staten, så han spelar han ett spel. Ja. Så är det. Så är det. Ja. Gör de ju allihop liksom. Ja. Ja, men då, ja, så är det. Jo, han spelar inte minst. Trots att han kanske är kortast. Jaha. Och vi hoppar in i Ukraina och konstaterar då att lager med vapen i västra Ukraina är förstört då, och ja, det dök upp ett pansarskott faktiskt på det var inte blocket och så, utan det var en insamling second hand skulle hända när de gick in och grejerna, så hittade de en jävla pansarskott. Ja, det verkar som någon kan komma på avvägar helt enkelt. Man kan säga så här med vändande post liksom. Man förvånar över hur snabbt det kom tillbaka. Ja, absolut. Ja, så, ja. Precis. Ja. Ja. I och för sig, det har vi varit inne på förut. Du är inte säkert att lämna landet ens. Det... Nej, de finns inte där de fanns i alla fall. Så ja, men så. Mm. Ja. Ryska styrkor säger sig därför ha förstört ett förråd med vapen som västländer levererat till Ukraina, så ingen ska tro att de där finns någonstans. Ja, rapporterar AFP. Förrådet ska ha förstörts vid en attack nära staden Chortkiv i Ukrainas västra delar. Enligt lokala myndigheter skadades 22 personer i attacken. Samtidigt fortgår striderna om den viktiga staden Sjevjerodonetsk. Ja, ja, något sånt. Ja. Alltså, det är det svåraste. Kan du läsa det där fort? Sjevjerodonetsk. Ja, okej. Under söndagen ska ryska styrkor ha förstört ytterligare en bro som förbinder staden med grannstaden Lysychansk. Ja. Därmed återstår bara en bro för människor som vill fly från Sjevjerodonetsk till grannstaden, eller för ukrainska soldater som behöver omgruppera, kanske ge upp kanske också, vet inte. Ja, men även den är under beskjutning, uppger Luhansk-regionens guvernör Serhii Haidai. Jag vet inte. När det börjar bli såna där då, ja, men det där var väl ett konstigt ord liksom. Ja, ja. Det tar 5 sekunder så har man liksom... Ja. Men det är ja. Ja, jag vet inte. Och nu har vi faktiskt en riktig kris här i Sverige, va? Ja, det är klart. Och vi har ju... Nu kommer det längre in. Ja, alla vid då, den här primmiljardären från Saudiarabien. Mm. Ja, och allt det här, va? Mm. Och han har ju funnits här länge, och han har fått nya miljötillstånd för Primraff och sådana grejer. Ja, så det går ju bra för honom då. Va? Mm. Och han äger fortfarande alla sina aktier och sådär. Det är inte alls så att numera MSB eller MBS. Han har inte knyckt om honom. Nej. En svensk media sa att han fortfarande ägde sina saker när han kom hem från Saudiarabien. Ja, men precis. Då måste det vara så. Ja, precis. Ja. Annars hade ju Mohammed bin Salman sagt någonting. Ja, om han hade sagt, nej, jag tog dem. Det hade han sagt i så fall. Det tror jag. Ja, det är jag säkert. Absolut. Så det måste vara som... Ja, men okej. Då finns det... Jag börjar så här. Nu finns det flera skäl att tänka efter. Jag skulle säga, lite grann alltså. Så här. Mm.
Enligt regeringen kan ägarbolaget till ett av Sveriges största privata vårdföretag, Capio, som är faktiskt, om man kollar bakåt det där och kommer sluta sparka på bordet, för det låter som fan då, ja, i mina micken, vara på väg att bli uppköpt alltså av en fond med ägare i Förenade Arabemiraten. Regeringen ser flera risker med en sån här affär. Förenade Arabemiraten, har de sån här Global Eye? De har faktiskt det. Ja, eller hur? Ja, okej. Och regeringen ser flera risker med det här och undrar bland annat hur det här kan påverka svenskars patientuppgifter. Vi är djupt bekymrade, säger socialminister Lena Hallengren. Ja, Hallengren till, eller socialdemokrater. Socialministern har gett Försvarets forskningsinstitut i uppdrag att utreda hur utländska intressen kan påverka svensk hälso- och sjukvård. Hon ska göra en oberoende utredning alltså då, tänkte hon, eller kanske inte. Ja, hon är kritisk till att utländska aktörer köper upp företag som är verksamma i svensk välfärd. Vi behöver insyn och demokratisk kontroll över sjukdom, men över sjukvården. Så sjukvården, sjukdomarna kvarstannar helt enkelt, så de lönsamma företagen kan gå med vinst. Alltså. Ja, och svenska förtroendevalda kan ställas till svars för vården. Nu vet inte jag hur hon... Nej, det kan de inte. Alltså, ska du ljuga så gör du i alla fall med lite trovärdighet, ja, din jävla flodhalva. Det går inte om ägarna sitter i Frankrike, Australien eller Förenade Arabemiraten, säger Lena Hallengren i det här. Och jag vet inte... Jo, du visste. Ja, ja, ja. Inflytandet måste alltså begränsas. Socialministern menar att utländska intressens inflytande över svensk sjukvård måste begränsas då sjukvården är en samhällsviktig verksamhet. Har hon kollat på mysen? Jag kan undra. De verkar komma liksom i ledare här. Men jag tror inte de kollar så mycket på mysen i alla fall. För i så fall har de ju frågat så här, ska vi verkligen ha vinstintressen i sjukvården? Låter det som en bra idé? Jag tror inte man kan ta det steget på en gång. Ja, du menar hon har inte lyssnat så mycket på mysen som... Nej, ja, men fine, det kan... Därför är hon en värdig representant för folket alltså. Ja, precis. Hon gör så gott hon kan, och då blir det den takten helt enkelt. Ja, visst. Ja, hon är så att säga en självreglerande teaterapa. Ja, så kan vi säga. Kan vi? Jaha, och det här är ju samhällsviktig verksamhet. Alltså, hon tycker att det är särskilt besvärande att ge slutna och odemokratiska stater inflytande över svensk sjukvård just. Alltså. Ja, jag vet inte. Är det inte problem överhuvudtaget? Det är ju andra makt över det. Men, det är ju en skitbra idé om du vill ta över andra. Köp deras sjukvård. Ja. Sen lägger du ner den. Ja. Vad fan ska de säga? Nej, jag vet inte hur de har... tänkt. Det är också ett sätt att invadera länder på. Ja. Och hon tycker att det är särskilt besvärande alltså att ge slutna. Och Saudi med Alavid. Det är inte så. Men det är inte så. Nej, precis alltså. Vi vet inte vilka bedömningar som andra länder kommer att göra kring den svenska vården. Kommer vård ges efter behov och kommer sjukhus och vårdcentraler att finnas kvar, undrar Lena Hallengren. Menar hon då att det är en risk att de inte kommer göra det, eller det blir som du säger och de bara lägger ner skiten och försöker ta över landet istället? Men sen är också, det är precis som du läste, hon tycker det är särskilt besvärande att ge slutna odemokratiska stater inflytande över svensk sjukvård. Men det är inga problem att sälja Global Eye till dem. Det är inga kymmer. Bara ni fan i vår svenska sjukvård. Alltså får de köpa Global Eye och göra krig vill, lite liksom. Överallt. Så och göra flyktingar och hej och hå. Ja, men sådär. Nej, jag vet inte om det här är hjärndött eller om det är hjärndött. Alltså. Ja, vårdgivaren Capio alltså så. Säger att det inte finns något formellt bud från Förenade Arabemiraten på dess ägarblogg Ramsey Healthcare. Och skulle ägarbolaget bli uppköpt finns ingen anledning till oro bland Capios 900 000 svensklistade patienter. Alltså var tionde i princip. Ja, alltså, det är ju en 10% på företaget. Ja, försäkra företaget och meddela att de följer all gällande lagstiftning. Men det är ju problemet att det är ju svensk gällande lagstiftning. Det är ju det som är kymret. Ja, det är ingen som betvivlar att ni följer gällande svensk lagstiftning. Det är inte frågan. Det är det som är problemet. Liksom. Ja. Så är det. Jaha, patientinformationen är sekretessbelagd. Det är den där som han med den höga lönen då, Dan Eliasson. Ja, han brukar ju tappa bort dem där. Han sprider ut dem lite här och där. Han är lite sådär med själva lagerhållningen av den där informationen. Det går lite smått
till hans närvaro brukar göra. Så där kanske. Ja. Vilket ju faktiskt är... Det är ju bra för oss. Ja, det är ju sekretessbelagd i alla fall, den här patientinformationen. Och det är ett lagbrott att dela patientdata med obehöriga personer eller organisationer, skriver Lisa Manestam, kommunikationsdirektör på Capio, i ett mejl till SVT Nyheter. Hur ser ni på risken att utländska aktörer kan komma att stänga svenska sjukhus och vårdcentraler av lönsamhetsskäl? Capio verkar på uppdrag av svenska regioner där vi tillsammans möter vårdbehov och levererar kvalitativ vård. Det är patienternas behov och regionernas samlade vårdåtagande som styr våra verksamheter, skriver Lisa Manestam. Ja, jag vet inte. Socialutskottets ordförande Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna, tycker det är bra att frågan utreds. Det finns flera skäl att bedöma säkerhetsaspekter vid utländskt ägande. Bra att regeringen ser över det här. Det borde man kunna säga när det gäller all samhällskritisk verksamhet, va? Ja. Vad är skillnaden? Mm. Bra fråga. Ja. Men det är klart, man får ta det i lagom stora delar. Alltså. Ja, det betyder i det här fallet mikroskopiska delar av vad det verkar. Men, Ja, det är ju som det är. Vi har ingen idé att gnälla över den saken. Vi har det vi har därför att vi har varit vad vi har varit. Va? Och det beror inte på att du har gjort allt vi har kunnat hela tiden. Jo, jag har gjort det. Alltid, jämt, hela tiden. Ja. Fan, nu fick jag dåligt samvete. Ja, det är bra. Ja, jag tycker, fan, jag såg 10 minuter för långt i den morgon. Vad ser det då? Ja, det då? Ja, visst, gjorde det, va? Skäms på det. Jag drar den. Precis alltså. Jaha. Jag tog upp den här, en doldis som har patent på 2000 uppfinningar. Jag vet inte, det här med immaterialrätten är ju liksom, det börjar bli intellektuellt omodernt och tjata om det. Det är ju liksom ingenting som har lett till någonting bra. Och här har vi då någon form av exponent då på den här typen av vanartigt beteende, eller vanartigt moraliskt beteende skulle jag säga, när man då tycker att det är jättebra med de här patenten. Ja, det kan jag förstå att han tycker, för han drar ju nytta av det förmodligen. Alltså, han säger, förstår han inte då konsekvenserna? Men då kan man väl nästan säga så här, är han så jävla dum så han inte fattar det med pengar? Ja, visst, det är ju det du hamnar. Ja. För det är för pengarna skull han har. Ja, är man, ja. Men det är precis som tidigare med Alex Schumann och så, alltså denna ting. Det är precis som att Alex Schumann inte förstår att ekonomi styr politik. Men lite så. Ja, ja, jag blir lite, ja, sådär. Man blir bara trött. Lite svettig. Där, alltså. Ja. Och ja. Ja, det där är lite speciellt. Ja, det är det optik. Så det är också en sån där partyhöjare liksom. Ja. Svenska befolkningen bara, yeah! Ja, för den som har sparat i Rysslandsfonden, det sker det stora privatekonomiska smällen när utbetalningen räknas om utifrån det nya kontovärdet. Det betyder att pensionärer som till stor del valt Rysslandsfonden gällande sin pensionssparare får se en stor påverkan. De torskar alltså pengar här. Och pensionsmyndighetens förhoppningar, alltså det är fint att ha. Men med andra ord betyder att det blir inget. Är att framtida inlösen gör att delar av förlusten kan ersättas vid en senare tidpunkt. Det troligaste slutresultatet som det ser ut i dagsläget är tyvärr en bestående premiepensionsminskning för de investeringar i Ryssland, alltså, säger Erik Fransson. Det måste ju vara fantastiskt att uppleva det, alltså, att de här sanktionerna som vi har infört mot Ryssland bidrar till och göra att våra pensionärer ännu fattigare. Pensionärerna fattigare. Ja. Ja, och de som dessutom har så jävla bra i det här landet, det är ju bara några veckor sedan vi hade en artikel om det. De har aldrig haft det så bra i det här landet, och så kommer den här smällen. Ja. Och det är liksom orsakat av egen dumhet dessutom. Ja. Ja, jävla tjompigt det här alltså. Ja, jag vet inte, det är svårt. Det ser inte bra ut. Ukrainas stränder fylls av badsugna människor alltså. Och ja, och Joe Biden skickar ytterligare 40 miljarder dollar för att slåss mot Ryssland, och ukrainarna drar till beachen liksom. Och samtidigt hemma i Bidens egen hemmaland då, där strömmar folk in över gränserna söder över och inflationen stiger ju något våldsamt. Ja, alltså. De har inte råd att leva där borta snart. Nu. Nej, så, men det kan de ha. Ja, ja, fine. Det var inte så. Ja. Alltså, det. Jaha, nu börjar norbergianska hittepoorden dyka upp här. Alltså. Ja. Stagflation liksom. Det finns varningar för mardrömsscenariot stagflation. Skenande priser trots att ekonomin tvärstannar. Ja,
men som sagt, finansiell tillgångsprisinflation och realekonomisk deflationsbaserad stagnation. Det blir stagnation. Ja, det blir det ju. det blir det ju sen. Men det här med inflationsscenariot, alltså det är ju faktiskt inflation då, i det, i den meningen. Men det är alltså finansiella tillgångspriser som inflateras. Om man ser till det här begreppet och faktiskt bryter ner de här orden i vad de är, så ser man att nu spricker alltså den här jävla bankprosan big time alltså. Och ja, men även om läget inte blir så allvarligt så måste hushållen sannolikt vänja sig vid mindre konsumtionsutrymme, säger de det. Ja. Det blev en ny kalldusch. Konsumentpriserna i USA steg med 8,6%, och det här är riggat naturligtvis. Det här är prishöjningar. Det handlar inte om någon jävla inflation som har skapat prishöjningar. Det är inte så att det krälar runt massa mer pengar och det på något vis driver upp priserna. Det är ju... Det är inte så det fungerar. Nej, det fungerar verkligen inte så. Alltså. Och det här är det värsta som har inträffat på 40 år då i USA. Och det är långt ifrån centralbanken Feds mål på 2%. Alltså. Och Susanne Spector, chefsanalytiker på Nordea, drar slutsatsen att Fed kommer att fortsätta och höja räntan. Alltså höja eller öka den ackumulerade räntekostnaden. Så ännu mer pengar går in i den finansiella delen av ekonomin. Alltså. Ja, de kanske inte förstår det. Eller vad den har. Nej... Susanne Spector. Susanne, Spector. Ja, sådär. Alltså, trots att det finns tecken på den amerikanska ekonomin bromsar in då. Den tycks stagnera på något vis. Alltså. Mm. Konstigt alltså. Ja, är det på grund av deflationen kanske? Jag vet inte. Kan det bero på... Nej, jag tror det är inflationen som gör det. Ja. Tror jag faktiskt. Men sen är jag... Precis som du skriver här i början, nu kommer dina hitta på ord. Och det där åkte man ju på i början. Man bara, de där orden att hitta på och grejer och sånt där. Och bla bla, då gills de inte. Men vad fan, det finns inte ett enda ord som inte är påhittat. Jo. Aha. På stentavlorna som Moses fick. Så är det. Är det skrivet i sten, då är det inte påhittat. Nej, så är det faktiskt. Ja, fel av mig alltså. Ja, jag får ta tillbaka. Men så kan vi gå tillbaka till de här shamanerna igen och säga kanske, vi behöver inte ta så hårt på den här typen av... Nej, inte helt. Även om det är skrivet i sten så behöver vi inte ta det helt bokstavligt kanske. Nej, man var bra gud när han högg det där i sten. Ja, fan, det är bra jobbat alltså. Jo, man magiska fingret som en blixt. Svinkot. De här ekonomerna som Svenska Dagbladet pratar med ser en liknande utveckling även i Sverige. Här var inflationen 6,4% i maj enligt SCB. Om man lyssnar till Riksbanken låter det som en normal styrränta ligger kanske på 2%, säger den gamle kära Robert Bergqvist, seniorekonom på SEB. Den svenska styrräntan låg på 0% så sent som i maj, då den höjdes med 0,25%. Och det här med styrräntan, och det, nu heter det styrräntan. Ja, reporäntan finns inte längre. Jag har tagit bort den och bytt namn på den, så nu är allting helt annorlunda. Alltså, jag vet och så inte. Måste man kunna göra, för kan du hitta på ord så måste du också kunna ta bort ord. Ja, men eller hur? Då slutar de att finnas och mister sin funktion. Ja, men funktionen är ju... Ja, i och med att det ordet, ordet försvann så blev styrräntan en helt annan funktion. Ja, alltså, det blir så, om ordet bara försvinner, liksom, då försvinner funktionen helt och hållet. Men om det ordet ersätts av ett annat ord, då ändras funktionen. Okej, så är det. Så det är alltså noga vad man kallar det. Då. Så löptider, nominella belopp och räntesatser, de får en inbördes annorlunda funktion alltså? Ja, visst. Det är det som händer. Jajamän, lita på mig, jag är expert. Ja, men det sägs väl det hur många gånger man har suttit och sagt någonting offentligt så att säga. Det är det som renderar den här titeln expert. Och så många gånger som vi har suttit och mässat nu så fine. Finns en hel del ämnen man kan utse sig själv till expert i då. Jaha. Och vad det här beror på då. Och Nordea och SEB räknar med fortsatta räntehöjningar under året. Mardrömmen är att räntehöjningarna inte lyckas knäcka inflationen. Alltså, nu ska vi se här. Mardrömmen är att de ökade räntekostnaderna i samhället inte lyckas knäcka det stora inflödet av pengar i ekonomin som skapar prishöjningar. Mm. Men nu tycker jag att det här börjar bli alltså så
så till och med så hunden skulle kunna förstå det. Morsans katt kan ju naturligtvis alltid såna här grejer. Men... Ja, jag hade katter är smarta. Ja. Hundar är lite korkade. Ja, men precis. Mm. Alltså. Men nu är det till och med på hundnivå. Det är till och med så lilljycken börjar fatta smart. Ja, ja, precis. Alltså. Så kan det bli. I värsta fall kan det här leda till stagflation. Ett läge med negativ tillväxt. Den här... Ja, så att säga, det där hittar på ordet som inte finns. Deflationsbaserade stagnationen där alltså. Och om det blir negativ tillväxt, då minskar ju så att säga skuldmassan i den meningen, alltså i förhållande till tillväxtkravet. Och då det låter ju bra. Kollapsar hela systemet. Det verkar ju oberört problematiskt. Det finns inga lösa pengar ute i realekonomin kvar. Allt sitter låst i trolleripapper och finansiella digital konfetti instrument, liksom. Den bankernas dator. Det kommer bli för jävla bra. Ja, succé. Ja, men precis. En toppen succé. Ja. Så är det. Och ett läge med negativ tillväxt under en längre tid kombinerat med hög inflation och stigande arbetslöshet. Alltså. Dels beror det här på att vi fortfarande inte ser slut på Ukraina-kriget. Det skapar fortsatta nedåtrisker för den ekonomiska tillväxten. Samtidigt ökar risken för inflation. Och jag vet inte exakt om de tänker hålla på så här till de... förses med sån här skampål runt halsen. Ja, jag vet inte heller. Någon stupstock. Ja, ingen aning heller. Så. Men å andra sidan, det är väl också så, jag tror inte de vill egentligen. Det skapar fortsatta nedåt risker. Alltså, det är så här, sätter de uttryck som jag vet inte. Ja, det är så. Många hushåll kommer att drabbas av minskad köpkraft och man brukar säga att privatkonsumtion är motorn i den ekonomiska tillväxten. Vänta nu här. Konsumtion. Visserligen går ekonomin dit efterfrågan går, men då förutsätter det att man kan så att säga, mötas någonstans på vägen och ha någon form av förmedlingssystem då för värdeförmedling som är värt något. Och då kan man tänka på att då kanske det förr eller senare blir lite ogynnsamt att den största marknaden på jorden är handeln med pengar. Det kanske inte är helt lyckat ur det perspektivet, jag vet inte. Pengar ska aldrig vara en vara. Så det ska det bara vara en vara. Ska, vara. Ja. Nej, men det är liksom, vad fan. Ja, eller hur? Ja, men eller hur? Om det är nu innan, så varför kan inte alla bara göra pengar så blir alla rika och lyckliga? Ja. Det är det som är... Ja. Och hur i helvete kan det ens vara brist på pengar som sagt var när det är något vi skapar själva? Det finns inga pengar utan människor. Alltså det är alltihop är så jävla hjärndött så... Ja, men lite så då. Ja. Kan man väl säga. Och oavsett om utvecklingen leder mot stagflation, nu är det väl svenska sådär va. Oavsett om utvecklingen leder till stagflation skulle man kunna tänka sig att man skulle kunna skriva istället. Ja, eller bara en tid med svagare tillväxt. Är ekonomerna tydliga med att tiden med extremt låga räntor är över? Med de marginaler som storbankerna normalt har så kan en styrränta på 2% översättas till en ränta för rörliga bolån på mellan 3,5% och 4%. Det verkar som Riksbanken och Finansinspektionen tittar på de här nivåerna, säger Robert Bergqvist. Och, ja. Hur kan det vara ett problem? Det finns ju många människor idag, levande människor, som har haft huslån med 15-20% ränta. Ja. Det funkar ju. Ja. Varför har de sänkt för egentligen? Ja. Vill de inte tjäna pengar längre? Verkar inte så. De är stillsamt patriotiska. Troligtvis. Mm. Stillsamma i alla fall. Ja. Ja. Nej, men, ja. Ja. Jag hör ibland folk säga att det blir lågkonjunktur nästa år. Då blir räntan noll igen. Vi ser inte det. Inflationen måste ner under målet på 2% för att Riksbanken ska börja sänka igen. Och hur fan ska det gå till med i tillväxtkrav då? I mekaniken? Fan, jag blir bara på dåligt. Nej, men alltså, jag måste läsa sån här skit ju. Ja, det där är för jävla alltså. Värdelöst. Alltså. Ja, det är jävla värdelöst. Jag vet inte, vare sig Riksbanken, jag avslutar så här, vare sig Riksbanken eller Finansinspektionen har en vilja att sätta bostadsmarknaden i gungning. De vill, precis, de vill inte det. Nej, tror fan de inte vill. Bostadsmarknaden, säger Robert Bergqvist. Ja, jag tror fan de vill det. För det blir ju så, ja, vem har bostadsmarknaden? Men tillväxtkravet då? Ja, det är ju det som är problemet. Men det nämner de inte, så det finns inte i deras värld då. Men det, alltså det här är för många människor nu som börjar fatta lite grann också. De sitter med sina huslån så blir de lite kissnödiga. Så här, fan, det är ju ingen bra sida. Nej, det är ju inte så. Men är det någon gång det är helt okej att sitta när den sitter med huslån och grejer, så är det väl just nu. För jag menar, när det smäller så smäller det big time liksom. Ja. Ja. Och jag menar, jag vet inte hur många husägare vi har med landet, men det är ett par miljoner. Eller?
Ja, det tror jag väl. Så vad ska myndigheter och sånt göra om det smäller för allihop samtidigt? Och ingen, det är fan bara att bo kvar eller ber någon dra åt helvete. Vad ska de göra? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Alltså. Inflation är en möjlig konsekvens av prisökningar. Det var ett konstigt sätt att uttrycka det. Jag vet inte, det är väl skämt det kanske. Ja, det är nog ingen, det var nog en ironi för det. Så ja. Är det inte. Alltså. Men däremot ska man säga att prisökningen är en möjlig konsekvens av inflation. Ja, så är det. Så är det. Så är det. Så det var tvärtom. Jaha, i och för sig liksom, så om du springer runt och bara höjer priserna så där, så ja visst till slut. Och Världsbanken varnar nu praktiskt nog samtidigt då för den här stagflationshistorien. Nej, men, och det där påhittordet. Ja. Ja, nej, det är som det är bara. Det är som det. Jag menar, skuldmättnad det finns inte i de här sammanhangen, nej, för då, för om den skulle finnas överhuvudtaget då skulle det vara revolution imorgon. Ja, ja. Då är det över. Då fattar alla direkt liksom. Den dagen liksom Riksbanken eller SCB eller liksom någon federal, vem som, den dagen de säger skuldmättnad. Mm. Och den dagen de öppnar böckerna på Federal Reserve New York, alltså börjar revision där, då är det samma sak. Då är det, och det skulle de göra, va? Ja, visst. Ja. Trevligt. Så det blir ett litet problem att tas med då, sådär. Och Carl Bildt, han vill gärna, ja visst alltså, han är ju liksom en lyteskomikens själv, intellektuella lyteskomikens självplågare nummer ett, alltså primus i det här. Och han har verkligen gjort sig förtjänt av att faxla den här rollen han har. Ja, han bär det med stolthet det. Alltså, ja. Jävla, alltså. Och sannolikt kommer då demokraterna åka på lite prygel då i november. Han är ett geni. Mellantidsvalet där. Men 2024 då så i presidentvalet det är rätt öppet säger han och han tycker det. Och Trump dominerar den republikanska sidan men han blir svagare alltså. Ja. Och som det ser ut nu så kanske vinner Biden över honom. Ja. Ja, precis. Men förlorar mot vem som helst annars. Men kan förlora mot vem som helst annars. Ja, ja det är det. Ja. Ja, du är bildsköne Kalle. Ja, jävlar alltså. Han måste ha gjort lite dåliga saker. Han måste ha gjort, jag vet att han har gjort en del dåliga saker faktiskt. Ja, det tror jag också. Man kan säga att han har gett. Och vi är inte ensamma att veta. Nej, men det tror jag inte. Jag tror inte det. Faktiskt. Jaha, Riksrevisionen granskar polisen. Och särskilda händelser och det är väl lite sådär handlar om det svenska rättssystemet skulle man kunna misstänka. Och är det en effektiv ledningsform för att bekämpa grov brottslighet? Ja, bakom mig står den här avhandlingen av Stefan Holgersson då, polis som han skrev vid Linköpings universitet då. Och jag kan tänka mig att han har en hel del synpunkter på den här verksamheten. Det är som högst nu. Troligt, ja. Ja. Och det är väl inte helt otroligt att han kommer få lägga fram dem och lite. Det kan nog vara så, ja. Precis. Alltså. Och den grova brottsligheten är ett växande problem, det kan man säga att det är. Det kan ju inte hålla på att springa ut och muta ISIS och sådana grejer. Nej, det är himla. Eller liksom jag vet inte om det går så mycket att göra så mycket grövre. Jo, för fan. Falls myteri också. Ja, visst. För jag menar, utan det så kan du inte muta ISIS. Nej, just det. Okay. Ja. Vad ska vi säga mer om det här egentligen, det här, alla de här åtgärderna som kommer nu, de tar ju sikte på det införandet av de här då. Ja, med det här med särskilda insatser som det här handlar om då och ja, det kommer ju för någonting som kommer sen helt enkelt. Ja, allting som kommer så är det allting som kommer leder ju vidare, det är därför det kommer. Man inleder så kallade särskilda händelser här och det kan ju finnas en del saker som är rätt omvälvande. Det skulle ju kunna komma fram sådana saker som till exempel när det gäller som kan bedömas vara hyfsat särskilda. Ja, sådär, när det gäller då, det kan ju rent av visa sig då att det finns ju kanske myndigheter inblandade i den här typen av korruption och ja, så att säga, skulle kunna visa moraliska haverier. Ja. Eller myndighetspersoner. Liksom. Ja. Ja, det verkar liksom på något vis som att det är många saker som det handlar om det svenska rättssystemet. Det verkar vis som att någonting händer just nu med det svenska rättssystemet. Ja. Det verkar vara liksom några konstiga förändringar. Nästan lite sådär undantagstillståndsmässigt alltså på något vis. Alltså, och för kunna införa skyndsamma åtgärder i olika sammanhang och
lite mer extrema former alltså. Det är grova brottsligheter, ett växande problem som polisen behöver prioritera alltså. Arbetet med särskilda händelser riktade mot grov brottslighet är resurskrävande, samtidigt som det är oklart om händelserna ger effekt eller om effekten ens är möjlig att bedöma, skriver riksrevisor Helena Lindberg. Då måste de ju göra någonting åt det här då alltså. Måste de. Ja, precis alltså. Riksrevisionen konstaterar att den grova brottsligheten är ett allvarligt hot mot rättssamhället och den enskilda människans trygghet. Sverige ligger enligt en studie från Brå i topp i Europa när det gäller dödligt skjutvapenvåld, och 8 av 10 dödsskjutningar i Sverige sker i kriminell miljö. Kriminell miljö, hela det jävla landet, det är för fan kriminellt. Ja. Det finns inget annat än kriminell miljö i det här landet. Nej, det gör det inte. Så är det ju faktiskt. Och Zelensky vill köra bokbål så här liksom. Ja. Så jag vet inte. Jo, det gör du visst. Ja, men ändå alltså. Ja. Ja, när ryska böcker är inte populärt liksom. Nej, det är sådär alltså. Ja. Och med, det var ju inga, då, det var ju Dostojevskij och grejer som man skulle liksom... Ja. Och det är barnböcker och romantiska böcker och historiska romaner och allt. Nej, det verkar ju öppet och demokratiskt. Ja, men de ville spara några stycken då som varnande exempel för framtiden. Ja, det är som det är alltså. Jaha. Och som gruvor. Sagt, gruvorna. Nu är kylan borta härifrån. Nu är kylan borta här. Nu börjar vi varmt faktiskt. Ja, det är ju så. Läkarna i råd om inte utlämnar Assange. Nej. Jag är säker på att han blir utlämnad. Eller det är säkert. Han ska bli utlämnad. Han ska dit för andra saker han ska säga där borta. Det är bara så. Men som sagt, det är svårt att få folk att fatta det där att det faktiskt pågår ett folkbildningsprojekt som baserat på en stängoperation. Nej, alltså. Inte det lättaste. Nej. Det där verkar knalligt. Och sen, det enda man kan undra är de här doktorerna, det är liksom... fattar de inte bättre eller? Är de en del av spel? Vet de att de spelar eller blir de spelade? Ja, det kan ju bara ställa sig den frågan. Alltså. Men det är ju lite barnslig nivå på det där. Alltså. Ja, visst. Ja. Jaha, och i USA så har vi vårt underlivsporslin då, alltså från New Sweden alltså. Och nu säger demokraterna så här att i New York Times att de tycker inte fan han ska kandidera igen. Carl Bildt, han är ju liksom mera inne så där att Joe Biden, han skulle vinna. Ja, han fick så där och han kunde få stryka vem som helst. Ja, vem som helst utan Donald Trump, för den kunde han nog slå. Ja. Demokraterna själva nu så här, nej, vi kanske inte ska ha han nästa gång liksom. Ja. Nej, det kanske inte ska. Det kan faktiskt stämma. Det kan bli så. Ja, partiet kan alltså tänka sig att nominera någon annan än Joe Biden 2020. Jag tror inte det är någon som vill ha den nomineringen om man ska vara ärlig. Man vet aldrig, men det kanske lägger om fan. Jag kan säga, om Tulsi Gabbard kommer in i bilden här nu. Ja, då blir det intressant. Då blir det intressant. Så är det. Men i övrigt så vet jag inte. Det kan ju finnas andra som jag inte känner till så där, som någon kanske kastar fram. Ja, det kan du göra. Men, ja. Ja. Men som sagt, när egna partiet liksom börjar tröttna på honom och inte vill ha en återvåld, då är det ju som det. Ja. Och den här processen. 6 januari-grejet. Ja. Spektaklet de kör där borta. Ja. Och de kör liksom redan Nordkorea-grejen också. Alla kanaler samtidigt sänder samma skit. Ja, det där tycker jag var så larvigt. Så jag... Ja, det är larvigt. Men det är ju optiken alltså. Men det är samma där. Det är en jättestämningshöjare. Det är bara fler och fler amerikaner. Det bara jublar högre och högre liksom. Mer och mer nöjda idag. Det är roligt alltså. Faktiskt. Jaha, vi var ute och spelade in massa saker igår. Var vi? Inte du gjorde det. Nej, jag spelade inte in något, men jag var med. Ja. Henry Kissinger, han har varit med länge. Han har varit med i 99 år, den jäveln. Ja, visst. Alltså. Och nu är alltså USA oändligt mer polariserat.
polariserat än under Vietnamkriget. Säger han, ja. Det tror inte jag alls det. Just de här sjätte januari, det är polariserat, absolut ingen snack om den saken. Men det är också enas nu på både snabbt och på bred front. Och det här sjätte januari-spektaklet till exempel, en stor del i det. Mm. Folk blir överens om att det där är skit i alla fall. Ja, de kanske inte är helt överens om hur det faktiskt är i verkligheten, men de blir mer och mer överens om att den officiella historien, det är dynga, skit och elände. Ja, precis. Alltså. Det, så, ja. Och jag är inte helt säker på att lille Kissinger egentligen vill vara i händelsernas centrum längre på det sättet. Nej, han har nog varit nöjd om han slapp. Jaha, och uppskoven med skatter och så vidare under pandemin. Alltså. Mm. Nu kommer det knäcka. Nu kommer räkningen. Alltså. Ja. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Alltihop är bara teater och ingenting annat. Och det kommer att svida. Det är exakt så. Allting är teater, men svidandet är riktigt. Ja. Eller verkligt, ska vi säga. Inte riktigt verkligt. Ja, nej, det var så alltså. Mm, det kommer att svida. Jaha, och demokraterna som sagt... ja, nej, de vill inte, de vill inte Biden ha Biden längre. Nej. De vill inte ha. Och när de börjar låta så öppet. Mm. Frågan är om man inte liksom... ja, är det bättre att sitta kvar än så uttaget? Nej, det är frågan alltså. Det är frågan. Faktiskt. Ja. Jag vet inte. Ja, vi får se hur fan de har tänkt spela ut det där. Alltså. Men med avseende på att Magdalena var på... mm. Och hälsa på folk under sin rang. Ja. Ja, ja. Mm. Vi går inte med i NATO utan Sverige, säger alltså, Finland. Ja. Alltså. Så Finland självständigt. Ja. Mm. Nej, och det är ju liksom det som var hela tiden, det är ju samma saker om och om, men det är snävare och snävare liksom. Mm. Och vi, jag förmodar här nu att ja, nu är ju han hos Magda då, och Stoltenberg. Så, ja, senast imorgon får vi höra om Erdogan, tror du inte? Jo, han bör väl höra av sig. Ja, senast imorgon, eller senast på onsdag. Ja. Men han kommer att ha något att säga här i veckan. Mm. Mm. Inte minst då Stoltenberg helt plötsligt säger att era krav på Sverige och Finland är ohemula. Då kommer Erdogan och ner lite att säga. Vi får se. Ja, det där med koldioxiden, jag vet inte, alltså nu får vi nästan bara... Jag läste en delar faktiskt häromdagen, en ganska schysst, det var någon som hade kollat just det med koldioxid, för den går ju så här i sinuskurva. Ja. Så jämför de det med istillväxten då, i haven och sådär, och det visar sig då liksom att när det är mycket is, då är det också som mest koldioxid, och så när isen försvinner, ja, då minskar koldioxiden också för havet suger upp den, alltså det är liksom... Som en lunga liksom. Ja, men som en lunga lite grann. Ja. Lite grann. Det kan man säga, absolut. Ja. In och ut liksom. Så. Ja. Mm. Det är samma om du ser, ja, det finns någon man har filmat liksom då, Nordpolen är det väl. Och så satte jag upp det snabbt då, så det med isen växer och drar. Ja. Alltså. Och jag menar, det ser precis ut som en jävla andning alltså. Ja, visst. Ja. Ja. Och Guantanamo, de här fångarna och jag vet inte heller. Det verkar vara teater, men det verkar så långt nu där. Mm. Och planerat långt tillbaka i tiden och yeah. Mm. Ja, men att och när, alltså det verkar ju uppenbarligen så att ja, redan det här när Gorbachev gav bort Baltikum och Ukraina ja, alltså det fanns folk som hade tankar redan då som inte stämde överens med djupa staten. Det gjorde det är visst. Och att Guantanamo kommer att användas till någonting här nu. Det är säkert också. Så är det alltså. Så är det. Ja, som sagt, vad är det där för något egentligen? Bra fråga. Ja. Bra fråga. Ligger dessutom i en sån där kommunistdiktatur också. Ja, det där är konstigt alltså. Mycket, mycket konstigt faktiskt. Jaha. Och McDonald's har... bytte logga, ja. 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 Var lite Ericsson-varning på det här. Det kallar man lugnt så här. Både Ericsson och ABB tyckte jag. Man har fått ihop det. Sådär va, men det... Ja. Ja. Ja, så blev det. Det börjar bli riktigt blev varmt alltså. Ja. Ja. Eller för att inte säga att det börjar bli syrebrist i det. Ja, men vi ska undvika att svimma förhoppningsvis. Ja. Det är varmt. Jaha.
I Sverige finns över 300 områden som misstänkt har förorenats av nedlagda gruvor. Och så. Ja, alltså gruvor är en jävla skitig verksamhet. Det pajar en hel del. Det gör det. Ja. Och med det sagt, liksom, vi vill nog behöva lite gruvor kanske. Så, här. Så är det, va? Men ja, en konsumtionsekonomi, det behöver vi inte i alla fall. Nej. Och som sagt, vad gruvor normalt sett så är... säger man att en ekonomi kan bara vara produktionsdriven. Alltså det man gör, man realvärdeförädlar någonting. Det är bara det som kan skapa ekonomi. Då. Men nu har vi som sagt en konsumtionsdriven. Vi kan konsumera oss rika alltså. Och egentligen, vi har från första början betyder ju ekonomi och hushållen. Ja. Och att liksom bara producera mer och mer och mer och konsumera, men det är inte att hushålla med någonting liksom. Nej, det är det inte. Och psykologen säger alltså att vi måste prata om vår klimatångest. Ja visst, inga problem. Nu ska jag prata om min. Jag har ingen. Mm. Färdigt. Ja, precis alltså. När även det mest lättsamma samtalsämnet, semester, kan göra ont i någon annan. Hur hanterar vi det på jobbet? Enskilt. Ja, då får det bli så. Mm. Jaha, då kommer det här. Ja, det är det. Lilla Frida. Ja. Maria Ludvigsson. Ja. Okej. Okay. Jaha, det borde vara blå tåget. Den ena handen vet vad den andra gör. Eller allra helst Ebba Gröns coverversion. Alltså. Ja. Staten och kapitalet som spelades in när Svenskt Näringsliv nyligen valde Jakob Wallenberg till ny ordförande. Fantastiskt. Textraderna artikulerar den relevanta kritik som i olika tider har mobiliserat motstånd från både höger och vänster. Den stora staten och det korporativa näringslivet har gjort upp. Alltså. För oss som kritiserade från höger bestod överheten av de som gjorde upp med de system som vi andra hade att lyda under men aldrig hade rätt att ändra på. Allt sedan staten och kapitalets uppgörelse i Saltsjöbaden 38 har avtalets anda fått stått som en förklaring till allt i Sverige som har ansetts framgångsrikt. Avtalet var i sin tid ett sätt att undvika strejker och motsättningar, att nå fred och arbetsro, men andan vilar likväl på att prissättningen sätts ur spel och vågskålarna manipuleras. Ja, alltså jag har inget... Ja visst. När Bertil Torekull på hans tid. Det enda som är, det som är chockerande med detta, det är att det här det är alltså högläsning ur Svenska Dagbladet. Mm. Och det blir bättre. Ja, jag vet inte. Alltså, nej, det här är en artikel man aldrig trodde man skulle få läsa i svensk media. Borgerligheten har i perioder, besvärande långa sådana, haft svårt att förklara och försvara marknadens värde. SAF då, och senare Svenskt Näringsliv då, har varit avgörande för att debatten skulle få en tydlig och intellektuellt hedlig liberal röst. Inte minst gällde detta under de två senaste borgerliga regeringarna. Man bjöd motstånd när den första Reinfeldt-regeringen av hänsyn till de fackliga relationerna underlät att häva arbetsmarknadens rigida arbetsrättsliga regleringar. Men någonstans man... Är det inte här lite löjligt att det här finns överhuvudtaget nu? Jag menar, de flesta borde väl ha förstått att det är ju mycket billigare att betala en fackföreningsledare än alla de andra arbetarnas löneförhöjningar. Det är ju helt givet liksom. Ja. Det där förstods nog ganska snabbt också. Typ 38. Redan innan skulle man kunna säga. Ja, men så. Ja, Svenskt Näringslivs opinionsbildande uppgift är idogt bemöta och pedagogiskt kritisera varje förslag som betyder att den politiska makten blir större och det fria näringslivet kringskärs. För detta krävs att idégrunden visar sig också i organisationens handlande. När Svenskt Näringslivs nytillträdde ordförande uttalar sig om äganderätt och marknadsekonomi kommer han även att göra dem som delägare i SAS. Det har naturligtvis stått Jakob Wallenberg fritt att äga flygbolag liksom, och vara en röst för statligt ägande i ett utdömt sånt. Men som ledare för det fria näringslivet är det av principiella skäl orimligt att vidta räddningsaktioner för ett utdömt statligt bolag. Och som sagt, det här i Svenska Dagbladet igår alltså. Mm. Söndagsläsning från Svenska Dagbladet. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Ja.
Faktiskt. Ett av Svenskt Näringslivs uppdrag är alltså att förklara och skydda rimliga spelregler för företagen i alla Sveriges kommuner. Men gör det delvis genom att påvisa hur kommunala bolag med den offentliga ekonomin i ryggen konkurrerar med och slår ut privata företag. På lokal nivå är det här ett ständigt pågående arbete. Motsättningen mellan det allmänna och lokala näringslivet blir också ett pedagogiskt exempel på varför kommunalt och statligt ägande är skadligt och fel. Ja, som sagt, då är det avgörande att det fria näringslivets ledare med trovärdighet kan driva kapitalismens intresse framför kapitalisterna. Kapitalismens intresse framför kapitalisternas. Som man uttrycker det i USA, där det också alltid är aktuellt pro-market, not pro-business. Och som sagt, ja, man ska säga, konkurrens är ju vad det är och eliminering är vad det är. Och ja, och så vidare. Enskild skuldmättnad är vad det är. Och enskild nytta är vad det är. Ja. Ja, som sagt, det är en ganska löjeväckande teater alltså. Ja. Hela, och sen, jag kommer dessutom att tänka när jag läser det här. Det var ju häromdagen också. Då var det någon som ondgjordes över att SVT konkurrerade ut. Ja. Visst. Trovärdighetsproblem var det, ja. Med Svensk Näringslivs uppdrag att värna det fria näringslivet måste dess ambitioner vara att en dag avväxla sig själv som part på arbetsmarknaden. Precis som en ledare egentligen. Om man är tillräckligt bra ledare så är man obehövlig som ledare till slut alltså. I ett marknadsliberalt Sverige som Svensk Näringsliv förespråkar finns ingen prisreglering på vare sig potatis, tvål eller tjänster och arbete. Det blir ett trovärdighetsproblem att verka för fri ekonomi med fri prissättning om man samtidigt står som garant för centrala löneuppgörelser. Trovärdigt, det har aldrig varit något trovärdigt. Det har hållit igång sedan 38. Ja. Hur kan det vara ett trovärdighetsproblem nu nästan 100 år senare? Ja, det har aldrig varit något annat än en bluff. Det är helt enkelt bara så enkelt. Så är det ju alltså. Ja. Men det är inte så du beskriver det, utan det är ju trovärdighetsproblem. Ökat välstånd och berättelsen om hur det ständigt kan uppstå är svaret på hur människor kan ta sig ur fattigdom och maktlöshet. Den som har blivit rik tack vare kapitalism har ett särskilt ansvar att förklara och försvara den. Den ska inte sätta sig i samma båt som eller sida vid sida med staten. Ja, jag vet inte. Hon tror alltså på allvar på det där med kapitalism. Alltså. Det är jag inte helt säker på, men om hon gör det så är det bara beklaga. Ja, hon måste göra det. Ja, visst. Så. Man får ta det i steg. Det får man definitivt. Ja. Och alltså igen då, så jag klagar inte på den artikeln. Nej. Bockar och bygger. Tack så mycket. Fantastiskt. Ja, men rubriken är Wallenberg borde avveckla svenskt näringsliv. Fan, ja. Jag kan inte göra en bättre rubrik själv. Nej, faktiskt inte. Så är det. Jaha. När dumt blir till dygd då. Och ja. Vad ska vi säga? Ormtunga. Rysk ekonomi stryps allt mer. Och, nej, det är Osnelund. Ja, det är Osnelund. Det är Osnelund, ja. Just det. Och jag vet inte. Ja. Nej, alltså Osnelund är Osnelund. Renault tror jag den skulle heta i alla fall. Renault. Rubelåk kanske den skulle heta. Renault tror jag den heter. Whatever liksom. Ja. Det... Och att i april drog sig då franska Renault tillbaka från Ryssland och skrev av. Då har jag ju kört den här häromdagen va? Ja, så här, det har du inte gjort då, för det kom igår, men ja, det kom ju flera artiklar och samma. Ja, det är i alla fall Åsnelund som ska göra sig till tolk för hur den ekonomiska utvecklingen ser ut ur ett ryskt perspektiv. Det är jämmer och elände och svart bäst av allting alltså. Vi får väl se helt enkelt vem som befinner sig på vilken sida om vilket staket och när i vad som nu kommer. Och jag tror att Anders Åslund kanske... Nej. Han kommer inte vara med. Ja, den stryps allt mer i rysk ekonomi. Alltså, det är knockout nu. Ja, alltså, Vi har just konstaterat att sanktionerna sänkte pensionerna. Här i Sverige, ja. Precis. Och den jävla råden springer runt där och skriker om... Nej, fan. Om vi visste om Turkiets krav så hade vi inte ansökt, säger alltså. Ja,
president Sauli Niinistö häromdagen. Och ja, vad ska vi säga då? Det var ju tråkig historia. Det är väldigt tråkig historia. Taskigt gjort och värld. Ja. Mörka så liksom. Ja, men eller hur? Ja, jävla taskigt gjort faktiskt. Alltså. Och ja, Linde vill skicka vapen till. Och sen har vi då... Sen har vi Ormtunga, Men körde vi inte det? Jo, men det körde jag väl därför jag spelade in igår. Mm, ja, det är därför. Jag har pratat om det här. Så är det. Ja. Du och Grefberg pratade lite grann om det. Nej, men vad ska vi säga om Anders Lindberg? Jag vet inte fan. Helst ingenting alls. Alltså, jävla Ormtunga, bara försvinn med det. Ja. Men som sagt, han hade ingen aning om det med Vipholm när jag berättade det för honom. Ja, du var inne på det. Ja. Så, det här är ju liksom... Råttornas råtta får hålla på som man gör. Va? Mm. Och några konspirationer, det finns ingen strategisk underliggande planering. Nej, det finns ingen planering överhuvudtaget. Nej, alltså man blir bara för mycket. Mm. Ja, och... ja... SEB, ja, då lurade på... Jag vet inte det. Banker är banker, helt enkelt. Mm. Och... Jag vet inte, hörru. Nej, som sagt, det är samma grejer runt. Det går bara runt. Alltså. Det är liksom räntesmockar och det är husmarknaden och det är NATO. Stök på Arlanda, ja. Mm. Ja. Och liksom, ja. Det. Ja. Högsäsongen är inte här än. Ja. Nej, på reseriet. Köer och irritationer på Arlanda växer. Ja. Ja. Och sen bara, nej, man kan säga alltså de människorna som åker dit och ställer sig, det är 2-3 år liksom. Det hade varit lite smartare att ta den tiden och försöka och fatta varför den så kunna bli så här. Mm. Men nej, de står hellre i kul liksom. Man bara, jag vill träffa Holland. Ja. Magda var ute och knackade dörr innan fredagsmyset, ja. Mm. Och önska trevlig helg. Ja, trevlig helg på det här. Och jag delade. Jag skrev liksom att du får knacka min dörr när du vill. Så kan vi mysa. Absolut. Det är inga som helst kymmer. Ja. Marcus Oskarsson. 2 grova Putin-lögner om kriget. Ja. Ja, som sagt. Det är vad det är, helt enkelt. Mm. Det är vad det är då. Det är vad det är. Precis, alltså. Ja. Och sen var det ju det här med Clarence Thomas fru då. Mm, frugan alltså. Som påverkar då vad hon skrev då, jag vet inte. Hon skrev ju som det var hon. Ja, det verkar ju så alltså. Ja. Och jag kan inte förstå hur det kan vara fel att säga som det är. Nej, inte jag. Men det blir ju ett jävla de andra. Ja, tydligen alltså. Mm. Ja, faktiskt. Faktiskt. Och på Omni står det, hustru till HD-domare pressade Arizonas politiker. Mm. Ja, det är lite olika. Det är lite olika. Men det gör de. Kan de med optiken göra? Kan de med någon annan göra? Jag vet inte. Jag tror inte. Tror faktiskt jag heller. Nej. Det är ren jävla optik bara. De ser det så. Ja. Och som sagt, när... Den där båten lämnade där. Mm, badankan på strömmen, ja. Mm. Och ja, du var inne på det också där med Per då när du spelade in igår där, men... Grejer, alltså igen, och sen med protokoll och flaggor och sånt där, det har betydelse i de här kretsarna alltså. Det betyder faktiskt någonting. Det är inte bara liksom saker de gör, utan bara för att det ska göras. Alltså, det finns ingen mening med det. Nej, det är inte så. Nej, men det är ungefär som signalvimplarna. Ja, visst. De sitter väl där för att säga något. Ja, absolut. De skickar ett signalvärde. Det gör de. Ja. Och åker upp vimplarna, det kanske egentligen borde åkt upp 3-tungade. Ja, men då är det en signal av något slag. Ja. Det är bara frågan, kan du förstå signalen? Kan du det språket? Mm. Hade ni sådana vimplar i handflottan? Ja, för fan, men det var inget som användes så direkt. Men naturligtvis har du alla vimplar och sånt. Ja. Absolut. Ja. Men liksom, det var ju... Det var ju passé när jag började segla nästan, det var tidigare. Mm. Däremot så gjorde man ju flagghälsningar då i Kielkanalen och mötte militärfartyg. De fick man hälsa på liksom. Fick man göra. Så jag har varit där och hälsat på flera militärfartyg så att det har dratt det snarare och flaggat och tyckt liksom, fan det här är ju töntigt som man visslar om, vet du. Men.
Och en annan jag lyckades faktiskt, var på den gamla goda tiden, om man ska säga, när jag lyckades fan hissa Östtysklands flagga när vi gick genom Kielkanalen. Simon var skitimponerad när han kom på det sen. Ja, det var tur inte lotsen såg det i alla fall. Han hade blivit böter. Ja, hela det landet uppbyggt på böter alltså. Ja, som sagt. Knackade dörr innan fredagsmyset. Hoppas ni alla får en fin helg. Ja, Magdalena, vi hade en fantastisk helg. Men det hade vi. Säga. Mm. Det hade vi. Ja. Vi har haft en mycket. Så jag spelade in 2 timmar igår. Nej, men jag spelade inte in något. Nej, precis. Exakt alltså. Ja, det får jag lida för nu. För jag sitter och svettas så jag rinner bort nästan. Ja. Prostitution och droganvändning har slagit alla rekord i den islamiska republikens då. Iran. Ja, historien. Ja, jag vet inte. Så kan det gå. Ja, de har att ta i lite grann. Man. De har att ta i det. Ja. Det har de. Faktiskt. Ja. Men Iran och Nordkorea, det är inte de ställen där djupa staten har minst representation. Nej, det är det inte. Eller har inte varit i alla fall. Ja, Obama-administrationens policychef skickar ner Joe Biden för att ha förstört amerikansk trovärdighet. Ja, visst. Och det går inte så emot. Det har han verkligen gjort. Vilket var precis vad han skulle göra. Alltså. Så det är inte mycket att snacka om. Nej. Så är det. Så är det. Mm. Ja. Och som sagt... på Fox News då, Tucker Carlson så... Mm. Ja, Tucker Carlson var ju den enda då. Det var ju Fox News som inte sände det här spektaklet från 6 januari. Och jag menar, det är nog en ganska absurd känsla att leva i ett land med en jävla massa tv-kanaler och allihop sände samma, utom en. Jaha. Och som sagt, vi... Det här med att Åland alltså. Åland har ju en lite intressant historia faktiskt. Mm. Ja. Och ja, naturligtvis är det kopplat till Finland. Mm. Ja. Så, och de har egen flagga och grejer. Egen bank har de också. Ja, det är lite udda det där. Det lär ska finnas ett sommarnöje där som ägs av en ryss också. Så det är det, ja. Ja, man vet ju aldrig innan man vet liksom. Nej. Pentagon medierade för 46 stycken biolab i Ukraina numera. Det är ju flera av ryssarna hävdade till och med. Ja. De såg ju bara 30-tal. Ja, 38 tror jag. Okej. Okay. Ja, men det är ju... Vi får la lita på jankarna. Alltså, de borde ju veta, kan man tycka. Eftersom det är de som betalar. Ja, lite eller? Så. Ja. Och så kommer vi in på Mustang då. Mustang, Lina. Ja, herrejävlar alltså. Sveriges och Finlands NATO-ansökan fanns inte med i Rysslands kalkyl. Antagligen. Ja. Uff. Man liksom... Ja. Nej, men vi kan väl säga att det ser ut som den militära underrättelsetjänstens framtid har så att säga passerat sitt bäst före datum. Ja, absolut. I alla fall dess nu, helt och hållet faktiskt blir det över längden. Definitivt i sin nuvarande form. Alltså. Mm, det kan vi nog säga. Ja. Och att man har lånat sig i den här typen av verksamhet. Det har man gjort, ja. Det är ju vad det är då. Det är inte moraliskt föredömligt det där de har på med hela det. Nej, det är ju som... Inte det är bedrövligt, på något jävla alltså. Sätt. Ja. Inte. Riktigt jävla... Och en sån här hyllningsartikel till det här systemet. Alltså, jag vet inte. Mm. Och om... Men det är klart att när... Folk minns ju den här typen av artiklar. Och när det kommer fram sen att det är som det är, då kan man säga att då... Ja. Då är den här artikeln skitkass för henne, för dem. Alltså. Ja, för henne. Ja. Alltså. Nej. Precis så. Alltså. Ja, nej. Jag vet fan inte hur de har... Jag tycker inte de är helt homogena. Alltså. Det börjar spreta betänkligt. Ja, absolut. Jag, faktiskt. Det krackelerar både här och det. Ja, faktiskt. Och Estonia-båten läcker olja. Då gör den väl det. Ja.
Och vraket ligger i Finlands ekonomiska zon. Ja, det gör det. Ja, så där. Ja. Upp ur hålen på Estonia, ja. De som inte fanns för ett tag sedan, det var konspirationsteorier. Nu finns det minst 9. Ja. Vi får se om det inte blir tvåsiffrigt innan det är slut. Ja, faktiskt. Det verkar ju som det, alltså. Ja, Conny. Ja. Så långt. Ja. Eller ja, det gör vi naturligtvis. Norden gick ju snabbt den här förresten, så vi är klara där. Ja. Så är vi. Så är det. Ja. Och med det så får vi säga att det här var en varm början. Det är en varm början på veckan var det. Ja, men så. Faktiskt. Ja. Vi ska försöka undvika bara överkroppar, men vad fan. Ja. Men ja, tack ska ni ha allihop. Vi, som sagt, är djupt tacksamma för det att ni gör det ni gör. Och som sagt, vi får väl se vad som händer ikväll och så under morgondagen. Så. Mm. Men annars så återkommer vi på onsdag i alla fall. Och då kommer vi prata om Finland, vi kommer prata om NATO, vi kommer prata om Turkiet. Ja, samma saker som idag faktiskt, för att det är lite tajtare då. Ja, precis. Snävare. Ja, vi kommer att prata om exakt samma saker nu. Ja. Amerikanska valet, valfusket, telekominfrastrukturen, monetärmekaniken, skuldmättnaden, ackumulerade räntekostnaden och så vidare i allt det här. Inget nytt nästa vecka eller nästa onsdag heller, nu på onsdag så. Men välkomna. Nej, det kommer bara nya saker inom ramen för samma saker. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Ja. Med det en trevlig helg till härskapet så hörs helg, vi... Helg är ju måndag idag. Ja, just det. Ja, ja ni kan ha en trevlig helg ändå. Ja, men en jättetrevlig kväll. Ja, för jag skulle tråka det. Ja, det är så bra. Ja, okej. Vi hörs senast på onsdag. Tjena. Ja, hej.